Hej, Fredrik Presto här. Jag hade igår en klient återigen med det som kallas för OCD. Obsessive Compulsion Disorder. Det vill säga tvångstankar, tvångsbeteenden som kan vara väldigt, väldigt besvärligt. Men ofta har en väldigt enkel lösning. Om det bara fanns en enda metod jag fick använda för att hjälpa klienter så skulle det vara det som kallas för dissociation eller disassociation. Jag brukar använda ordet dissociation. Och det är helt enkelt att se sig själv utifrån. Och det var precis vad jag gjorde med den här klienten. Och innan vi går in på hur så vill jag bara säga att om du vill veta mer om tips och tricks, mental träning, NLP, hypnos, så prenumerera på min kanal. Och om du redan prenumererar så tryck gärna på den där klocka-ikonen så får du automatiskt aviseringar när jag lägger upp någonting nytt. Den här killen då som jag hade som klient igår, han hade tvångstankar om att han hade nuddat någonting som var äckligt. Fast han visste med logiken att det inte var så. Men det här är hjärnan som tänker, så logiken biter inte på det här. Och då framförallt det värsta var om han då efter det nuddade någon i sin familj. Då fick han extrema skuldkänslor och skamkänslor. Och bara tanken på att han skulle göra det gjorde att han fick den här paniken. Så vad jag gör då det är att jag ber honom ta en sån hemsk tanke som han med logiken vet att det här är helt ologiskt men hjärnan tänker. Och istället för att leva sig in i det, se sig själv som på film. Och jag brukar hålla upp min telefon och så säga, föreställ att du ser det samma händelseförlopp här. Och när han gör det, då börjar han direkt skratta, för då ser det fånigt ut. Det är inte alltid alla klienter som börjar skratta, men då kan du göra det fånigt på något annat sätt. Du kan göra som en tecknad film, eller mannen som går runt och nuddar på alla, eller vad det nu kan vara. Och sen är det bara att gå igenom alla sådana jobbiga tankar och göra samma sak med dem. Så han i princip satt och skrattade åt sina tidigare läskiga tankar, och problemet är löst. Här tänkte jag visa nu ett litet klipp från min kurs, Lär dig hypnos hemma. Där jag förklarar det här lite närmare, och kopplingen mellan tvångstankar, tvångsbeteenden och vad du kan göra åt det. Så kolla in det klippet. Ett exempel på när jag använt dissociation. Jag hade en klient vars mamma faktiskt hade gått den här grundkursen. Och den här killen var 16 år och hade tvångsbeteenden. Det som kallas för OCD. Så han var tvungen att göra allting ett jämnt antal gånger. Så om han nuddar den här så måste han nudda igen. Och ibland räckte inte två och fyra var en dålig siffra så blev det minst sex gånger. Gick han över en tröskel så måste han gå tillbaka och gå över den igen. Och ibland räckte inte två så det blev så här fram och tillbaka, fram och tillbaka. 16 år, ett fruktansvärt jobbigt liv naturligtvis. Så hon frågade om jag trodde att jag kunde hjälpa honom och jag sa att det kan jag säkert. Jag tog emot honom faktiskt på lunchen mitt i en kurs. Så sa jag till honom, det måste vara någon skillnad när du har gjort någonting fel antal gånger mot när du har gjort någonting rätt antal gånger. Vet du själv vad det är? Och då säger han, det känns som någonting står i vägen när jag inte har gjort det rätt antal gånger. Den här gesten betyder med största sannolikhet att han har en bild framför sig. Och förmodligen någon skrämmande bild. Så in i en lätt hypnos. Och så säger jag till honom, när du säger att det känns som någonting står i vägen. Jag gissar att det är någonting du ser framför dig. Stämmer det? Ja. Och jag gissar att det är någonting obehagligt. Ja. Så här har vi alltså en tanke som ger en känsla. Tanken, obehaglig, jag vet fortfarande inte vad det var, men någonting skrämmande som ger en läskig känsla som i sin tur ger ett beteende. I det här fallet tvångsmässigt. För att alla de här påverkar varandra i alla olika riktningar. Så tanke, känsla och beteende påverkar hela tiden varandra. Min idé då, det var att vi går på tanken. Så, om du tar den där skrämmande bilden så till honom och så tänker du att du krymper ner den så att den blir liten som ett frimärke. Zip! Och sen tar du det där frimärket och skickar bort det bara långt bort. Och så gör du det snabbt några gånger så att så fort du tänker bara zip litet och sen långt bort. Zip! Och så supersnabbt. Vad händer då? Ja, då är den borta, säger han. Okej. Okay. Och så frågar jag honom, hade du några fler sådana skrämmande tankar eller var det bara den? Och han säger, nej det var bara den. Okej. Okay. Räkna från 1 till 10 och öppna ögonen. Och sen säger jag, lägg handen på blädderblocket här. Känns det som du behöver göra igen? Nej. Gå över tröskeln där borta, behöver du göra igen? Nej. Och det här var, nu är det säkert 10 år sedan. Och jag känner mamma. Jag vet att det fortfarande har funkat. Så enkelt kan det vara ibland.
Om du vill lära dig hypnos och NLP så gå in på min hemsida presto.com eller gå direkt till Lär dig hypnos hemma, min hemstudiekurs. Eller onlinekurs kanske det heter nu för tiden. Hemstudiekurs, det låter så här. Hermods brevskola eller något sånt där som fanns för länge sedan. Men onlinekurs. Lär dig hypnos hemma. Om du tyckte om den här filmen så tryck gärna på gilla-knappen. Kolla också gärna in de här filmerna och tills vi ses, hörs eller träffas, ha det bra.